Den här bilden är skapad med hjälp av en kamera, ett stativ och en ficklampa. Nu skulle jag vilja visa dig exakt vad du behöver tänka på för att kunna göra den här typen av bilder själv. Det är inte svårt, men några fallgropar finns som du ska undvika. Det ska alltså handla om att måla med ljuset från en ficklampa. Bilden på den gamla mässan är tagen ute, men nu ska jag ta en bild inne istället. Men med exakt samma princip. Istället för en bil ska jag använda en glasflaska. För det här bildreceptet kommer jag använda en systemkamera. Men det funkar också jättebra med en avancerad kompaktkamera. Det viktiga är att du kan ställa den i manuellt läge, så du kan styra över slutartid och bländare. Först tar jag en testbild, i det här fallet med kameran inställd på gröna rutan. Och Som du ser blir inte den här bilden speciellt rolig med slagskuggan på väggen och en ganska ointressant belysning på flaskan. Så nu vill jag visa dig hur du kan ta en mycket mer spännande bild med hjälp av att måla med ljus. Sätt kameran på M-läge, manuellt, och vrid in 30 sekunders slutartid. Börja med att ställa in lägsta ISO du har på kameran. Ofta är det 100 eller 200 och bländare 22. Det blev i alla fall lagom för mig, för jag hade en ganska stark ficklampa. Du kommer förmodligen behöva testa olika inställningar på bländare och ISO för att få en lagom ljusbild. Sen låter du kameran ligga på någonting stadigt. Jag använder en bok här och det funkar väldigt bra, men du kan ta vad som helst. Det är svårt att autofokusera i mörkret sen, så gör det nu. Sätt skärpan på motivet och sen slår du om till manuell fokus. Då har du garanterat skärpan på rätt ställe sen. Ofta sitter en knapp för det här, antingen på objektivet eller på kameran. Sen gäller det förstås att släcka och få ett totalt mörkt rum. Annars så tappar du en del av effekten av den här ljusmålningen. Och Nu är det dags att ta bilden. Tryck av en bild. Och Sen gäller det att lysa på motivet från två eller tre distinkta håll. Här. Och jag målade på flaskan snett bakifrån från båda sidorna. Och eftersom flaskan är genomskinlig så blir det en ganska läcker effekt. Den blir liksom upplyst inifrån. Min lampa den var så stark att det räckte med några få sekunder från varje håll. Och det där det får du testa dig fram till vad som blir lagom. Sen blev jag sugen på att testa och måla lite fler effekter. Och Jag provade att låta lampan måla ljusmönster genom att svinga den fram och tillbaka i remmen. Jag testade också att måla ringar runt flaskan och horisontella streck bakom flaskan. Och Det här det är bara att testa allt du, du kommer på här. Och Det här är kul. Jag blev också nyfiken till slut på vad händer så här, om jag målar på bakgrunden? Hur blir det då i bilden? Och Det slutade med att jag fick den här bilden. Du kan utveckla det här tricket genom att testa att måla också med något annat än en ficklampa. Till exempel en laserpekare eller faktiskt mobilskärmen. Och Den här bilden på en den har jag tagit med bara ljuset från mobilskärmen. faktiskt. Ja, att måla med ljus, det är både kreativt och kul. Och Du kan faktiskt skapa rätt intressanta bilder med väldigt enkla medel. Kan du till exempel fotografera någonting du har i kylskåpet med hjälp av ljuset från en ficklampa.